Nej, nu blir det prestationsångest, men Kitos Pallion och ja, nej, Mackara har jag kunnat sen innan, men ja, om jag är törstig så tror jag att jag ska säga min Ulla Nelke. Men ja, lite sånt. Nej, nej, jag jobbade lite på en butik som hade väldigt mycket finska kunder här i Haparanda. Jag lärde mig Kitos. Det är liksom det jag kan, men nej. Mä osaan kyllä puhua suomea.